Ska vi ta en kort introduktion till Traito Interface? Vi kikar in i guiden och så ser vi bara på de centrala kodexemplen. Sen räcker det. Jag går in i guiden, Traito Interface. Det är den delen som det handlar om denna gång. Och låt oss först titta på Trait. Nu tar jag inte det i... Jag tar det inte i detalj, jag tar det lite snabbt så här. Trait ser ut som en klass, fast den heter Trait innan. Annars kan man, när man skapar den så kan man skapa samma saker som man gör i en klass. Medlemsvariabler, metoder. Men man kan inte instansiera den, man kan inte göra ett objekt av ett trait. Så en trait är som en återanvändbar del, men den måste användas av en annan klass. Så, vi har traitet histogram. Så om vi då ska ha en klass som använder ett trait, så får vi göra en klass. Så här har vi en histogramklass som extended dice, så liksom en tärningsklass som också har möjligheten att skapa histogram. Och då använder den histogramtraitet. Så det är trait. Ofta brukar man bygga små återanvändbara delar som kan ha ett användningsområde i många olika klasser. Så just i denna tanken så tänker jag här, ja men histogram är coolt. Det vill jag kunna använda i en tärningsklass. Jag skulle kunna ta det här histogramtraitet och använda det i en... Ja, ta något annat sammanhang där jag skulle vilja visa upp ett histogram. Hur många studenter som klarar vissa kurser? Ge mig ett histogram över det. Och då skulle jag använda, då kan jag återanvända det här histogramtraitet fast lägga det någon, i någon annan sån klass. Ett annat sammanhang. Så... det har vi histogram till. Finns det också någonstans i bakhuvudet att POP är ett sånt språk som inte stödjer. Vi kan inte göra multipla arv. Så en POP-klass kan inte ärva från flera basklasser. Kan bara ärva från en basklass. Och konstruktionen trait finns delvis till för att lösa den begränsningen. För nu har vi helt plötsligt en byggsten, traitet, som en klass kan använda hur många som helst. Så det finns bara en möjlighet till arv, men många möjligheter att usa ett trait. Så det är en byggsten som passar in, så vi ska kika på den. Jag tror vi är nöjda, ska vi snart kika lite på interface.